Om presidiet anser att vi saknar kunskap om ämnet så kan det bordlägga eller skjuta upp diskussionen om ämnet till ett senare tillfälle. Om hela presidiet är enigt kan det till och med skjuta upp diskussionen till nästa års UK. Om presidiet då istället anser att vi endast behöver en kort lunchpaus så ajourneras mötet, vilket är mycket vanligare på UK.